Kjære menighet, nåde være med dere og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Raki serva godi armulekos dingo i njarafi ipmilis acistiamet, ja Herras Jesus Kristusis. Gratulerer med dagen. I dag feirer vi Norges bursdag. Vi feirer at Norge fikk sin grunnlov. Og vi skal takke Gud ved å feire også i en gudstjeneste her i menighetshuset. Og takke Gud for alt denne nasjonen har, alt denne nasjonen er. Og takke Gud også for at vi har hørt om Jesus. Vi må bygge vårt liv på noe på denne dagen. Grunnloven er seg selv en grunnstein for oss som lever i Norge. Det er en byggekloss som betyr mer enn andre byggeklosser. Den gir oss vern og rettferdighet, i alle fall en ramme. Og det er alltid noen som vil utfordre den, og noen vil av den grunn utsettes for urettferdighet. Men lover senger ting på plass, og skal gjøre livet rettferdig og levelig for alle. La oss vende oss til Gud og be. Kjære Gud, du som har skapt alle verdens mennesker, takk for at vi har fått livet og vi får bo i dette landet. Takk for alle gode mennesker som du har gitt oss. Takk for friheten og for grunnloven, og for at vi er blitt kjent med Jesus. Amen. Vi lukkat Lukas evangeliuma vuostas kapitalis. Viidaloja viersas kiitta viidaloja kuenmä viersa raatjai. Jeesus anammi. Puolvas pulvi suu vaimo läädis vuotta pistä, siitide kie paallessuus. Se on tahke vialas taui kietainis. Se on pidekesiin, kien lähtsäyläs juurtaka vaimuus. Se on nortasta räddejätti sin truunnuin ja aalita uellaatsain. Se on piemä ne alkui puuri attaltaa kaikuin, mutta rikkäi se on vuolkkaha eret kuorus kielai. Det står skrevet i Lukas evangelia kapitel 1. Fra släkt
Till släkt varer hans miskunn över dem som frukter han. Han gjorde stor verk med sin starka arm. Han sprätte dem som bar hovmutstanker i hjärter. Han stötte härskare ned från tronen och löftet upp de lave. Han mätte de sultne med goda gaver, men sände de rike tomhänte fra sig. Slik lyder Herrens ord. Nu tjöt jag Herrens ande. La oss bekänna vår helige tro. Jag tror på Gud Fader, den allmäktige himmelens och jordens skapare. Jag tror på Jesus Kristus, Guds enbårne Son, vår Herre, som blev undfanget ved den hellige ånd, født av Jungfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfästet, död och begravet, for ned till dödsrike, stod upp fra de døde tredje dag, for upp till himmelen, sitter ved Guds, den allmäktige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig allmenn kirke, de hellige samfunn, syndernes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Guds ord står skrevet i salmenes bok i det 127. salme fra første og tredje vers. Vi reiser oss. Mi lohkat tjuedi kvektelo i tjihtse sanmas, vuostas kolma versa. En sang ved festreisene av Salomo. Hvis Herren ikke bygger huset, arbeider bygningsmennene forgjeves. Hvis Herren ikke vokter byen, våker vaktmannen forgjeves. Forgjeves står dere tidlig opp og setter dere sent ned og spiser brødet dere har slitt for. Det samme gir han sine venner mens de sover. Barn er en gave fra Herren. Livsfrukt er en lønn. Bassi vaatjolus laula, Salomo salma. Jos Herra ihukse vieso, te duschas hukse jätti pareket. Jos Herra ikähti kauppoka, te duschas kootsi hätti kohsa. Duschas ti lihka bet arrat, duschas kohtsi bet mangit. Ja raatsa bet läipäde tehti. Siemmä puures Herra atta usti piittasis, kosi oodet. Määnät lät Herra atteltaat, kuathu sattu lää pälkä. Slik lyder Herrens ord. Nu tjoet ja Herra sanat. I dag feirer vi at Norges grunnlov ble datert. Og når vi avvåder at det Norge våd og lakka beivet over. I dag feirer vi at riksforsamlingen på Eidsvoll valgte prins Christian Fredrik til Norges konge. Ja, og når vi avvåder at det Eidsvoll og rika tjøkken velger prinsa Christian Fredrik, Norge gånes. 17. mai 1814, da hadde begynt en ny epoke i Norges historie. Vi er som man og kjøkken oppeløye. Norka historias älki oda aikodat. Dessa Eidsvollmännen var upptatt att ta ett uppgör med tanken om nedarvede privilegier.
Ja tämä Eidsvoll alemmat, siinä hän lietsi luopahittain juurta, että olmos sähtä ärpet outa voikvuotai tai outa muuni. De var optat av frihet, frihet till att äga, frihet till att vara och frihet till att yttra sig. Si ankerusse fria vuoda outi, fria vuoda uomastit, fria vuoda läket ja fria vuoda hallat. Den texten som vi hörte idag från psalm 127 sätter också en bredare perspektiv på att det är Guds välsignelse också som må till för att allt detta mänskliga ideal ska ske. Mutta tämän salmasäänin mä äsken luen, mutta mä oon viitä tsäätti, että kallekä maittaa ihmillä puure siunatus, jos puhtaa kallekä naana vuodualla huksejuvut. Texten höres som förmaning om att sätta livet sitt runt Gud och stole på ham. Ja teaksta neavu, att det pitcha ielima ihmillä lahka ja luehti suunne. Denne salmen blev skrevet till jödene. Tämä salma läätsallu juvun juutalaiset. Och det var en stadig påminnelse om att Gud ska sättas på första plats i eget liv och det evigvarande präge i livet. Ja tämä tjada muihtui, att det där ihmil kikallega vuostacin vuorhuvo olomo ielimis ja maittai pohti äikkis. Därför står det att utan Gud är allt som man företar sig förgäves. Ja tämä on niitä tjuetjua, että millä haaga lää puhmai olmus tahke, tas ei lää ulmil. Men jödene hade tora en för att organisera sitt samfund. Mutta juttalatsan hän ei tora maan mielte siillä äidetse servoda. Så i samfundsbyggningen demes blev det utviklet både lovverk, religiösa höjtider och värdier som skulle vara fälles. Ja si optidetse tekar Lahka ordnega mi optanahti oskolas allapa si oktosas arvu. Det skulle vara värd mot enker, farlöse, för inflyttare och fattige. Ja där kalkai suotseli leaskai och arpasi si safärre ja tia keefi. Så vet vi att grundlovsförfädre också var optatte av att bygga nationen och också sätta gränser. Ja me tietti jo tätä vuodolla ähtsit, siihen lietse hukse servodai ja nasunnai ja maittai pitch rääjää. De har satt upp identitetsmarkörer. Ja siellä pitchan tekar identiteetta mierkkaat. Som avgjorde vem som var innanför och vem som var utanför. Ja tahta mierretse, että kiia lei siskobälte ja kii iljään. Vi vet att jöder och jesuiter hade icke adgang till rike. Ja mi tietti, että juutalaisen ja jesuiten innan loppi puhet siisa riikki. Och det blev också satt gränser för de som bodde innanför rike. Ja maittei siitä, kuule äsetan riikkas, pitjo juvoi teräjät. Nomader var per definition icke funnet värdige för stämmerätt och något som betydde att det samiska folk icke blev hört eller tatt med när den nya norska identiteten skulle formas. Ja tekker johtajatsi alomokat, tähän siellä on tohkalatsi oatsi hienostan voikohvuota. Ja tahtaa ahjatte saame alomohiljan alkaje mielte, kuten tahto oota norkalas identiteetta hämme juvui. Men vi vet kursen det gick i fortsättelsen om fornorsking och atskillelse, men vi också vet att det jobbes med försoning. Mutta mihän kall tiet joa muuta maanai, taaruituhtin, paatsil kehtsan ja sirren. Mutta kaunhan juo mikosutu suovahemmin. Så vär nation har fortsatt rätt till att avgöra vem har adgang till rike, vem är innanför och vem är utanför. Ja ju ehkä riikkaassan kalla aan voikavuotta mieri, että kiettä kallek piessaa tämän riikki, kuulle tämän riikki ja kiehäi. Men kanske sådana folk som barna från Moria-leiren bör få en mer utstrangt hand från den moderna Norge. Mutta se aihtaa, että Outamerska tehtiin määnä muuria leiras. Lipse kalkan oatsu, ämpu, keikejuvun kieltä, norkkasta ahtas. Så grundloven och nationen är icke en statisk störelse. Ja vuodo lahka ja nationa, ta hela tekar drevt mehtun storrodat. För det är vär tid har sin utfordring. Ko ju ehkä äikkisanna etsäs hastalous. Men som vi hörte också från evangelietexten, från Maria sin lovsang, hon fokuserar på att Herren har nåde och barmhärtighet som varer från släkt till släkt. Mutta nuo kuulematon lohkan tiepstas Maria avun laulakis. Herras,
Herre, som tjeja armo, såas såki. Perspektivet hennes er fra gulvet, fra bakken, fra grensene, fra skyggene, og ikke minst fra Jesus barnet. Maria, som kjertja, lahti rais ja ietnamis, rajain, soivanin, i unimusa Jesus amen. Norge feirer denne dagen ved å sette barna i fokus. Norkas avuti tämpiäivi, pidettiin maanai kuevtäci. Vi lengter alle etter den dagen når vi kan igjen feire sånn. Ja mi puhka avuti tämpiäivi, kun mi fastpies tienlahkai avuti. Men selv om ikke det går i år, skal enhver nordmann leve med troen at Norge vil også i framtida ha lykkelige barn. Mutta vaikka tämän joi mies säätäjä, juhekki Norkalla skalka jällittän oskus, että mies Norkkaas ampu ähtäikis lät liikkulas määnä. Att de vill ha en framtid. Att de siis skalle ampu ähtäikki. En nisärighet och forske ut det utforskade. Ja sähkii vuotta tuskattan mie illa vill kaunuju. Och vara i en open. Ja att de Norka fas raapas. I dag sang vi om Gud och att landet ville han beskytte. Och ne lavluima ihmelis ja tasahte rihkaisla varjalus. Att Gud signe vår dyre fedreland och lade som hagen blöma. Att ihmel siunida min tivras vanhen ietnama ja diktadan liididit. Det är inte sånt att Gud välsignar någon nation mer och andra mindre. Iela nu att ihmel puresiuni ja muhtun rihkai äänekko iera. Gud älskar alla människor likt oavsett vilket land de bor i. Ko ihmelhan rähkistä puhollu mui samma ollu peruskehtä tasmaan rihkaa sipot. Men någon land har kanske bättre levekor, bättre förutsättningar. Mutta muhtun rihkana teos pueret ielin tiili ja veilos vuola. Någon land kanske värdsätter mer människovärde. Ja muhtun rikkain olmos arvu la kähte juvun puereput. Och det visar också att någon land har behandlat sina borgare bättre och värre under coronakrisen. Ja tjähtu vuotta korona roasu välte muhtun rikkalla kiedahallan äsidis puerepu ja muhtun fas fuenipu. Imens Norges regering får ros för hanteringen av denna krisen hittil. Ja Norge rädehtu ska luatsu räämi maan puure sila kiedahallan tämän korona tähpäätus. Men Guds kärlighet är klar till oss via att han sände Jesus till världen. Mutta ihmillä rähkis vuotta, tällä kuulla huvan olomuita, tämän pohtia, että se on vuolkkahi Jeesusa mäilemä. Han har visst oss att alla människor är älsket av Gud och att vi ska älska varandra slik som vi älskar oss själv. Ja se on tjäjettä miettiä, että ihmillä rähkistä puu olomui ja mikä alka rähkisti kuude kuimamme, samma ollu, kun mi rähkisti hietsamme. Så i en värtid ligger det möjligheter. Jo ehkä äikkis kaunui veilos vuodat. Eidsvollmännen grep en möjlighet som de trodde låg i tiden och slik betydde de en avgörande forskjell för Norges historia. Eidsvoll alemmea si fähtiä tjedan veilos vuoda mi kaunui tan äikkis. Ja tien lahkai si mierkatsa se tekker stora erotus. Nu är det vår tid och bety en forskjell. Täällä min äiki, att merkasi erotus. Det är vår tid att bidra till en ny uppstart, till att bättre rättningar för att bygga upp välstanden och fördela godene på nytt. Ja tällä min äiki fät veilos vuodai ja alkatit odasi pueret äsi. Nuotte pueretilli pohta puhkaite puerri. Vi som är blitt välsignat av Gud har ansvaret för att ge välsignelsen vidare. Mikael Hodgsoni, millä puhutaan siunatussa, missä olet fästetut juhkittan viitsää. Men vi kan också se på situationen många är i. Mutta mihin kan sagt och enit makkar tiiliin mankasa lät. Bönderna, fiskare och icke minst de reindrifta kämpar hard för tiden. Ja min puonta kuolestäci i unnimusa puatsutuallu raats kall tänäik. Och det är mer och mer press på naturresurserna när storkapitalen önskar att utvinna och bygga ut förnybara energianlägg i oberörda naturområden. Ja luonturikkota killa, kun stora kapitala häälitä pahket ja hukset odas mahti energiarustegia tai maangimus puhuts luontukuovluid. Det visar sig att oljen kanske icke mer upprätthåller välstanden och rikdomen. Ja tjaehtu vuotta olju ivara naot tuolahit tämän puerretiili ja rikkota. Men då är det också de gamla värdier och förnybara resurser som vill igen bidra till att ge arbete och mat och värdighet till nationen. Ja tälle lämmin puerres arvo
Ja puhdas odas muovi rikkoda maffa sähtväkti addimicida parku ja piemu ja arvo. Handelsavtaler, effektivitet och omrokering av kvotesystemer var aktuella temaer i det sista. Ja käy pyssoappamusa piäktilvuotta ja piuto eri odasi oronen tampirralla ollu hallojuvun täjäikki. Men om vi bearbeider mat långt från vår kyst och efterpå köper långtrejs mat blir det en lösning för framtiden. Mutta jos min porramutsa kielhalla kuhkin eret min riikkaas erä riikkain, maita tahka min pohtäikki. Men nyanset tider, gode eller usikre, är vi som samlet nation eller på individnivå, vi är personer som kan göra ett försäl. Mutta peruskähtä makkar äikkiit lää, ta läät mii, oktonas olomotta ja min riikka, kien lää outsfästadusta tas ahte, min sähti taakka täällä oda, mierkshahti erotus. Och jag kan nävna tre måter att göra en försäl på. Ja mun sahta namasti kolma vuoi, man lahkai mii taakka teker erotus. Den första är, älsk din näste som dig själv. Vuosta tjettin, rähkis laamutsat nuo ietsot. Öv dig på att tänka att alla du möter har du ett ansvar för att visa kärlek till. Herre har gjort sitt annat att påka i dig vad du sa avtalsfästad och tjejt i sig i det räckesvård. Så det är inte bara för familje och vänner och dem vi är glada i må vi visa kärlek men också de som irriterar som är inte på samma bölgelängd som vi. Ja i duše att det donna puerre ets pierrasia olmuita geita liikko, mutta maittai kivsalas olmuita. För det andra, engagera dig i samfunnet du lever i. Ja nuppada sig, servodakki. Någon går in och tar politiska värv. Muhtuma serve pelota politik. De också önskar att göra en försäl på den måten. Ja den lakka i tak, erotus. Men det finns heldigvis många föreningar i Tana, många organisationer som arbetar för det bästa lokalt. Mutta kaunne maittaa eräsjärvi, maittaa tienus, ma park vai ahte tämän päihkälä servodas livtse puere tilli. Så i tillägg finns det fackföreningar och välföreningar och ett mangfoldigt kulturliv. Naata kaunui faaka sjärvi ja sjärvi ma park tiervas vuoda outi ja rikkis kulttuurielli. Genom detta kan också vi påvirka samfunnet vi lever i. Ja taipokte sät, mi vaikutti min servodas. Och för det tredje, vär modig och förkynna evangeliet. Ja kuulmadassi, läge rohka, kuulai evangelium. Spre budskapet om att Gud älskar alla människor. Ja saat kilvihtan sääniatte, i milson rähkistä puholumun. Och vill att alla människor ska bli frälst. Ja i milla tahtu lähte puhka, pesto juoset. Norge kommer icke till att vara evig och världen kommer icke till att vara evig. I Norge i maailmi piste agalas vuoti. Men Guds rike ska vara evig. Mutta i milla reika tahlea agalas. Och den är öppen för alla som vill vara med. Ja tahla raavas puhkaita kiettahtu seuraava. Därför må alla höra om Jesus och hans förälsesverk. Tanin puhka kalk piessa kulla Jeesusis ja suupesto jumi tuojis. Att han har vunnit över döden och att han lärt oss att älska varandra slik som han har älskat oss. Ja te sonna voihtain jämmima ja sonna uohpahtin min rähkisti kuute kuin mitämme nuo sonna rähkistammin. Så vi allesammen kan vara med på och präge samfunnet. No att mi satt puhka mieltä ja päinit min servodat. Slik kan vi sammens spre Guds välsignelse utover landet vårt, över hela världen. Ja den lakkar i min sätt till att kilvihi, milla borde synnätusa miehtä min riikka ja olles maailm. Amen. Amen. Ära vare Fadern och Sönnen och den Helige Ande som var, är och blir en sann Gud från evighet och till evighet. Amen. Ku neleks ähtä ja pärnä ja bassi vuingi kuhte leilä ja bessu oktaan tuota ihmelin aalas vuodas aalas vuhti. Aamen. Ta har jag noin kunngöringer. Dagens offer går till menighetens missionsprojekt som är ju en skola för indianerbarna i Ecuador. Och man kan ge offer också med VIPS.
Och VIPS-numret är 80664. Och det är kyrkeoffer Tienusuokkaan. Och första icke-digitala gudstjänste efter coronatiltag, det blir på Kristi himmelfartsdag 21 maj klockan 11. Men på grund av smittevärnsregelverk hålls gudstjänsten icke i Levajok, men i Seida kyrke. Där är det tillatt med 27 personer i tillägg till de ansatte. Välkommen till gudstjänsten. Och efter förskrifterna ska deltagande registreras vid ingång. Låt oss vända oss till Gud i bön. Herre, vår Gud och far, vi tackar dig och priser ditt heliga namn, för du är god och din miskunnhet varar till evig tid. Vi ber för din kyrka på jorden. Fyll den med din ond. Bevar den vid ordet och sakramenterna och la den bära frukt för dig i kärlighet. Välsign vår menighet och hjälp oss alla att virka i troskap för ditt rike. Vi ber för barna i vår menighet. Kall våra konfirmanter till ett liv i tro och tjänste för dig. Vi ber om att vår menighet ska vara ett sted för varme och omsorgsfulla fällskap där du är när. Låt ditt ord ha framgång bland alla folkeslag. Ge kraft och mot till dem som blir förföljt för ditt namns skyld. Kall de som är kommit bort från dig tillbaka till dopens nåde. Gud, vi ber. Hör vår bön. Ge fred på jorden med frihet och rättfärd för alla. Vi ber särskilt om att du i denna tid värnar människor från truende sjukdom. Tröst de många världen över som har mistet sina kära i pandemien. Förbarm dig över dem som lever i sjukdom, fattigdom och nöd. Hjälp oss att ta vare på ditt skaperverk. Dela dina gaver och våra goder rättfärdig. Och ta emot de som tränger vår hjälp och beskyttelse. Gud, vi ber. Välsign vår konge, vårt folk och fäderland. Håll din värnande hand över barn, unge och gamla. Ge visdom och rättsinn till storting, regering, sameting och andra med samfundsansvar till att arbeta till bästa för vårt och andra land. Bevar vår grundlov, fred och vår frihet som vi så lätt tar för gitt. Bevar oss från synd och ödeläggelse och la ditt namn bli hållt helig ibland oss. Våk över vårt lands framtid och la alla jordens folk få ett värdigt liv i frihet och rättfärdighet. Kom till dem som söker dig, Herre, och till alla som kämpar med tvil och anfäktelse. Var när hos alla ensamma och kom med det eviga livets hopp till de som strir med döden. Misskunn dig över alla människor. Gud, vi ber. Herre, hör vår bön. Amen. Råkade allt min herra med tråkosan. Ache min don gutele palmis, vasu vos tu nama, botus tu rica, shabos tu dahtu mo almis numaita iet nama alde. Ate migide otne min diaiva shlaimamet, ja ate migide min suhtudimet andagasi, nuvo maita mi andagasi adit min velgula chaidasamet. Ja ale dualvo min gecce lusa sisa, mutto gaste mi bahas eret,
Da sko du lärika, ja fammu, ja gottne, agala svorte. Amen. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren la sitt ansikt lyse över dig och vare dig nådig. Herren löfte sitt åsyn på dig och ge dig fred. Herra boresivni divci du, ja varja livci du. Herra diftasi modu i dis choga dubatjeli, ja livci dutni armugas. Herra baj divci chalmi dis duala, ja attasi dutne rafi. Amen. Amen. Byens hornmusik har övrig. Snart är det 17 maj. Och när jag hör att de spiller Gud signe vårt dyre fäderland, minnar de mig om och ber dig Gud, håll oss i din store hand. Jag ber för Norge, kära Jesus, lade skinn
skinne over Norge, da lys fra himmelen kommer ned over oss. Jeg ber for Norge. Gå i fred og tjen Herren med glede.